Tjenare ihop! Magnus här igen. Så nu börjar det riktiga härliga SHL och Färjestads premiärmatch hemma emot Örebroarna. Nu har vi fan med väntat och väntat och fan ännu mer väntat på denna dag. Så nu ska vi fan med hurra, skrika, tjoa. Ja. Och även dricka en jävla massa bilar som ni gör redan nu då så. Men så är det med SHL-premiär. Så, nu har jag tagit på mig mitt gröna hår igen. Johan Rynors t-shirt med autograf. Så, nu ska vi bara fan vinna emot Örebroarna ikväll och ta hem första segern i SHL. Så, alla ni där ute. Ja, skål är det nya och härlige Färjestads säsong 2019 och 2020. Skål! Ja, fy fan. Älskar i kall bira. Sånne ska fan i mig vara. Och vi ses nog där inne i arenan. Ni alla som kommer dit, som har åkt långt, som har nära. Men vi ska vinna det här. Så härligt. Ha det bra allihop och vi ses.